IFK Berga att man vill ha tillbaka bollen ganska snabbt. Det här gör man bra. IFK Haninge kommer längs kanten här. Kan vi få in bollen också? Det var ett mål! Simovski, Katenda fortsätter med löpning. Och så kommer Simovski på vänsterkanten. Får bollen också. Inlägget kommer där. Och inlägget är bra och det är ett jättesnyggt mål av Haninge. I södra Stockholms län. 90 000 ungefär i kommunen. Här kommer 3-0. Coffey har gjort sitt andra i matchen. Och han har gjort Haninges tredje. Här kommer Sally. Ut till inlägg Kostas. Och det är nära. Ja, det är mål igen. Det är 3-0 och det är hattrick. Ja, här är det mycket folk inne i offensivt straffområdet för Haninge. Och nicken till 1-0 för IFK Haninge. Och det är Ashley Mark. Coffey som gör sitt femte mål. Frågan till Råka ut på höger kant. Inlägg väl. Ja, skottmöjlighet blir det utav det hela. Och returen och det är mål. Returen och det är mål. Och det är Ashley Coffey som gör sitt sjätte mål. För från Gustav Nord. Ger hemmalaget då möjligheten. Bra boll in mot straffområdet. Här kan det bli utyppas en ny chans. Och det är nytt mål. Det är 6-0 och det är Ashley Coffey som... Den här rensningen är ju så där istället och Coffey. Coffey hittar skottläge och titta vilken mål! Ett 4-3 läge för Haninge. 4-3 kommer Coffey. Coffey hittar läge och Coffey hittar skottet och Coffey hittar mål igen! Kommer läget och det kommer ett mål till hemmalaget. Och vem är det inte om inte Mark Coffey som skickar dit 1-0. Hör han kommer då. Fors skruvar den och så kommer 3-1 och det är en tvåmålsskytt i matchen. Coffey lyfter den i mål! Och vilket mål han gör! Bonna, Kosic, eller är det Coffey? Via en Sandvikens spelare och in i mål till 1-1! Vänden Kosic, nu får Sandviken se upp när det går undan. Kosic ut till Simovski med inlägg mot Coffey! 2-1 Haninge! Kosic, Bona. Bona får iväg ett skott på armen men det blir ingen straff. Och Saliskan lyckas inte greppa bollen och han gör sitt 15:e mål för säsongen! Se vad som händer. Ja, petar man förbi bollen lite grann men det är fortfarande inte över i stolpen. Returen i mål! Kommer Kosic. En mot en duell. Kusamo. Spelet bortåt. Coffey. Coffey! Gånger två. Coffey! Hans 17:e mål för säsongen. Det är kvitterat. 2-1 där. Coffey. Oh, han spelar. Han placerar istället in 5-2. Jubarte. Coffey finns där. Håller i för hattrick. Ashley Coffey. Oj, den skarvas och det kan nickas in men nyss. Simovski gör det där bra, sätter fart. Letar alternativ, skickar in den här bollen mot Coffey, får till den och det är 2-1 Haninge. Inlägget mot Kosic. Och så kommer nicken ifrån Coffey! Rojas. Den passningen är bra. Det kan bli 2-1. Bollen är aldrig inne. Men här då! Jajamensan! Vi får se vad Haninge kan åstadkomma. Och det är farligt igen och vi har 2-0. Allt går in. Mycket, mycket nära återigen för Haninge. Nu ska vi se vad hemmalaget kan göra nu igen. Och där... De blir av med bollen. En omställning här nu när Coffey kommer fri. Coffey med avslutet i mål! Coffey med avslutet i mål! 8-2! Haninge går för det här nu allt jämnt. Se om man kan hitta på någonting mer här nu. Ett bra avslut och Coffey finns med där igen!